Allt började när jag var 26 år, så 3 år sedan. Jag fick en lunginflammation som slog ut mig rätt rejält i några veckor. Och efter det så var det ganska trögt att komma igång och börja träna igen. Jag har alltid varit väldigt aktiv. Jag orkade inte springa hela rundan. Trapporna till lägenheten blev tyngre och tyngre. Och framåt sommaren så hade jag väldigt ont i magen och kunde knappt gå raskt på planmark. Men jag förstod aldrig att det var någonting som var fel. Jag trodde jag hade jobbat för mycket, sovit för dåligt och tränat för lite. Jag hade nog blivit lat. Det var dags att träna mer. Så jag bestämde mig för att jag skulle göra en svensk klassiker. För jag behövde nog ett rejält mål att träna inför. Då skulle det bli bra. Men jag hann aldrig ställa upp i något lopp innan jag åkte in till akuten och blev inlagd. Och de konstaterade med en gång att jag har hjärtsvikt. Jag har kraftigt förstorat hjärta. Jag hade vätska i bägge lungorna, i buken. Levern var kraftigt förstorad. Det var den som gjorde så ont. Och jag fick reda på att jag var dagar eller timmar från hjärtstopp. Det kunde ha stannat när som helst. Jag sattes in på en mängd mediciner. Och vi trodde väl alla att jag skulle vara frisk till jul ungefär. Men det blev ju inte riktigt så. Jag var på återbesök hos min hjärtläkare strax före första advent. Och när han började välja sina ord med omsorg så förstår jag att han kommer säga någonting som jag inte vill höra. Och till slut så säger han ordet transplantation. Och det blev helt svart. Och min första tanke det var, det här överlever inte jag. Ganska snart så var jag då uppsatt på väntelistan. Att stå på en väntelista är helt obeskrivligt. Det är som en levande mardröm. Det är knappt att jag förstår att jag har varit där själv. Det är en spänning konstant i hela kroppen. Jag vet inte när de ska ringa. Bara att de ska ringa. För jag insåg att alternativet att de inte ringer, det är inget alternativ. För det här, det är inget liv. Aldrig orka någonting. Jag var helt slut, bara skulle bädda sängen. Byta om var ett jätteprojekt. Och jag fick vila kanske 5-6 gånger i en trappa på 10 trappsteg. Och sen kom den dagen då jag fick telefonsamtalet. Jag satt på tåget och hade precis lämnat Sahlgrenska. Jag hade varit på 3 månaders kontroll på väntelistan. Och fick egentligen bara gå av på nästa hållplats. Vänta på transport och så var det ilfart tillbaka till Sahlgrenska. Mamma och pappa hann ner från Värmland. Så vi fick några timmar där ihop innan operationen. Och jag opererade samma kväll. Men jag vaknade inte upp nästa dag, så som jag hade trott. Utan jag vaknade en vecka senare. Det nya hjärtat hade inte velat börja slå. Det syddes in i mig och så låg det där utan minsta lilla ryck. Så i 5 dagar så låg jag med öppen bröstkorg kopplad till en hjärt-lungmaskin. Och det tog några dagar men det kom igång. Sen kom det igång bättre och bättre och till slut vågade de sy ihop mig. Och på 7:e dagen så fick jag vakna. Och väl hjärtat kom igång så har det inte missat ett enda slag. Sakta men säkert så kom krafterna tillbaka och efter 5 vakna dagar på intensiven så fick jag komma ner till avdelningen. Och där gick allt väldigt fort. Jag var på avdelningens gym morgon och kväll och knallade runt i korridorerna. Och till slut fick jag börja gå ut. Det går knappt att beskriva den känslan att kunna ta sig fram för egen maskin i både backar och trappor. Och sen var det dags att åka hem. Och det tog några veckor hemma innan jag en dag insåg jag är frisk. Det är så här det ska kännas. Och sen kom ju också de här tankarna på klassiken. Tänk om jag faktiskt skulle kunna klara av att göra den förr istället för senare. Och nu i år, 2015, så är den klar. Att jag ville göra en klassiker, att jag har gjort en klassiker, det är dels för min egen skull. Min kropp är min igen. Men framförallt så vill jag också göra den för alla som står på en väntelista. Och ge dem
lite hopp. Att orka vänta en dag till och en dag till. För snart kommer deras samtal. Och visa dem att det kan bli ett riktigt bra liv efter en transplantation. Det går inte en dag utan att jag tänker på den person som har gjort det här möjligt. Min donator. Och den tacksamhet som jag känner inför min donator, det är en helt ny känsla för mig. Och det är en känsla som jag kommer bära med mig hela livet. Jag hade aldrig kommit dit jag är idag om jag inte hade blivit sjuk. Men jag hade heller aldrig någonsin blivit frisk om inte någon hade sagt ja till organdonation.